Tjo allihopa, välkommen till en ny video till Lavne Fatim. Hoppas det är fett bra med idag. För mig, det är riktigt fett. Ey, idag vi ska reagera till en helt ny låt. Jag är tillbaka med en helt ny video till kanalen. Och folk har frågat mig, bro, varför släpper du inte ration? Bro, vad med din ration? Bro, har du lämnat det? Bro, så. Men ey, jag har haft mycket saker att göra den här perioden, bro. Jag fattar att jag droppade en video sen några dagar. Jag la av typ 5-6 dagar. Men ey, nu är jag tillbaka igen på nytt. Och jag tänkte vi ska reagera till en helt ny låt. Eller en helt ny freestyle. Kanalen heter 24/7. Jag kanske hört det innan. Jag reagerar till Gidde på den låten då. Okej, så det är en rappare som har droppat en freestyle nu i den här kanalen. Och det här stället och det här stället ligger 1 timme från mig. Jag bor riktigt nära det. Det ligger i Malmö. Så stället ligger i Malmö, okej? Så det är Malmö. Och jag bor typ i... Jag bor nära Kristianstad. Och det ligger typ 1 timme från Malmö och dit. Så ja, hit och dit. Så 1 timme typ kan vi räkna det som. Så jag tänkte vi ska ta en titt på Gulleds freestyle. Han har droppat en för, tror jag, 26 mars. Det var för länge sedan. Eller det, ja, några veckor sedan, kan vi säga 2 veckor sedan. Jag tänkte vi ska reagera till den. Vi ska ta en titt på den freestylen. Vi ska höra hur den låter. Hur man reagerar till den. Hur den är. Och som folk har skrivit till mig, ey bror, reagera till Gulled freestyle. Freestyle 24/7, Gulled. Jag bara okej, bror, vi får se vad Norre levererar. För jag var innan med honom, jag tror med Gulled. Jag kan lägga in en liten videoklipp här. Shoo Gulled! Shoo brorsan, bra med dig! Det är bra bror! Det är live! Okej, det var videoklippet. Jag var med honom, han var i Kristianstad då, tror jag det var. Det var en festival. Så jag såg Gulled, han kom in där inne. Jag bara shoo, vad hände min bror? Så jag bara kör shoo. Sen han hälsade på mig. Så jag tror så det var. Så Gulled, jag tänkte vi ska reagera till honom nu. Min fucking bror, vi får se vad Norre levererar här. Så nu vi ska köra igång. Ajde, jag tar på mig hörlurarna och kör igång. Jag ska baka den här micken, mannen. Så. Okej, ey bror, ser ni mig ens bra? Vänta. Så. Okej, vänta. Mannen. Så. Okej, Gulled. Yeah, Malmö New Wave 24/7. Check. Yeah. Nej. Förlåt, jag måste säga det här. Just nu, jag har en låt som ska släppas. Okej? Jag har en låt då som ska släppas. Och gissa vad jag ser först i den här videon. Jag ser först i den här freestylen. Gissa vad jag märker av där bakom på YouTube, bror. Jag hör beatet. Jag har exakt samma beat som på den där låten jag ska släppa. Tänk dig. Och den är kanske osläppt. Ni har kanske hört den lite. Ni har hört den på min Snapchat. Och sånt, man, jag har den osläppt. Men skit i. Den är ändå ett beat som man kan använda. Jag säger nu beatet jag har använt. Och ja, jag tror vi ska, ja, så ni bara vet. Så ja. Men nej, kör igång. Yeah. De bovarna kommer ut med luvorna, kommer ut från buskarna, ser vilja spela roliga, gömmer sig i skuggorna, det är vi som sköter rundorna. Extra snack om andra för det är sånt som gör oss svagare. Mycket skryt i folket, snuten visste vad ni lagrade. Gamet måste fixas, gått i sönder, måste laga er. Album borde varnat er, det är heta som kan skada er. Borde tänka smartare, gav kärlek när de hatade. Gå in i djupet, måste skalas av, brukar skicka gott vid Dalaplan. Inga G's, det är bara barn, 100 lax så de har det klart. Detta här det är bara starta, han grejer i mitt bagage. Kommer vara på topp varje år, tror mig tills jag lägger av. Många långa nätter, inget händer på en natt, ey. Falska typer, måste skicka dem som frakt, ey. Falska typer, jag måste skicka dem som frakt, ey. Bo, man är Gulled, bars, man är bars. Bro, så falska typer måste skicka dem som frakt, ey.
Okej, så gulligt, falska typer. Man måste ta dem i en båt, man måste skicka dem brorsan, skicka dem. När grejer struper då vet alla nu sin plats hantera grejer, ingen mening att vara sams många långa nätter, inget händer på en natt. Falska typer måste skicka dem med frakt när grejer struper då vet alla nu sin plats. Hantera skiten, ingen mening att vara sams, ingen mening att vara sams. Tar en lång distans, hasslade konstant, kanske blir min sista chans. Det är sånt vi bara kan, pengar motiverad man, maskineriet i min stall. Plocka fram det när jag kan, håll det intressant. Kan inte välja sidor, vissa av oss vi känner dem bekant. Varit och tågat i dem, borrat i dem, du vet hur det går. De vill hålla i oss, varit i trappan, hackat 10 år. Adan hämtar pluggas till oss, många långa nätter, inget händer på en natt. Falska typer måste skicka dem som frakt när grejer struper då vet alla nu sin plats. Hantera grejer, ingen mening om vad. Var aldrig skeptisk, vi är bonna. Reppa 2-1-14 om ni undrar. Gått för lång tid nu så håll dig undan. Man kan aldrig säga sitt i gamla hundar. My dogs. Okej, gulligt mannen. Riktigt fet freestyle, jag ska inte bro. Just nu så säger jag bara shoutout till Guld. Riktigt fet freestyle, gulligt bror, du levererar mannen, du levererar min fucking bror, du levererar mannen bror. Skicka falska typer som frakt, mannen. Bars. Men som sagt glöm inte tom klippet, like upp allting. Okej. Om jag ska ge den här låten ett slutsats, jag ger den walla, nej alltså, om jag ger den här freestylen en slutsats, jag kan ge den 10. Eller 9, 8, 9. Som sagt, Gulle levererar fire. Och som sagt, shoutout till honom, shoutout till hela vågen, Malmö New Wave. Riktigt feta hits. De har säkert flera hits på gång. Nästa video. Och shoutout till Gulle, hela vågen, Malmö New Wave. Som sagt, glöm inte klippet, like upp allting. Shoutout, Snapchat och sånt finns där nere i beskrivningen. Och checka den här videon, vi kan nå flera likes på den här klippet, det blir fett uppskattat av det. Vi ses nästa video, ha så bra med er, peace.